För Gällivare kommun så är det oerhört viktigt att vi jobbar med jämställdhet. Och det finns många, många anledningar till det. Då. Det är ju för att vi ska kunna erbjuda ett samhälle där båda könen tycker att det är attraktivt att bo. Ett jämställt samhälle är ett samhälle som mår gott. Vi kommer få svårt att klara våra behov av arbetskraft i näringslivet. Vi kommer ha alltså en massa sådana effekter om vi inte är jämställda och jämlika i vårt samhälle. Det är ju ur ett perspektiv att flickor och pojkar ska ha lika förutsättningar att nå så långt som möjligt. Det är väl förväntningar på tjejer att vi ska få höga betyg och vi ska kunna en massa, och killar de ska inte knappt plugga någonting alls och få dåliga betyg. Det är väl det som är normerna, framförallt att killarna ska vara mer busiga och tjejerna ska vara skötsamma. Både samhället och individen skulle tjäna otroligt mycket på att vi har samma förutsättningar och att vi har samma möjligheter att välja fritt utan att styras över vilket kön vi har, eller och att vi har samma förutsättningar att ta plats och känner att vi kan göra det utan att bli ifrågasatt eller liknande. Så det finns jättemånga svar på det, men inom skolan är det ju också att alla ska kunna utvecklas oavsett kön. Så det tycker jag är jätteviktigt.